Hej. Hej. Vill du glömma? Nej. Då vill jag. Jag vill leta efter den där jäveln. Hallå. Aha. Ursäkta, har du sett någon utan mustasch? Nej. Är du helt säker? Mm. Tack så mycket för din tid i så fall. Aha, det är ju du! Nej, det är inte. Jag visste det! Det är inte. Min tur! Det är inte.